God dag och välkomna till andra delen. Vi ska prata om widgets nu. Widget är någonting fantastiskt finurligt. Det är en drag-and-drop-modul. De här drag-and-drop-modulerna använder man admin-gränssnittet. Alltså via webbläsaren använder man admin-gränssnittet för att lägga till och ta bort eller aktivera eller inaktivera widgets. Så en widget, det är en väldigt smidig historia. Det är en bit kod som du helt enkelt kan drag-and-droppa dit på sidan du vill ha den och aktivera den eller inaktivera den genom att dra den därifrån. För att kunna använda sig av widgets så behöver man någonting som heter Dynamic Sidebars. Och Dynamic Sidebars, det har funnits standardstöd i åratal i WordPress. Om vi ska bygga från början så kan vi se att vi har en fil som heter functions.php. Och i functions.php så finns det den där konstnuten som vi ser uppe i orange där. If function assist register sidebar så kör vi kommandot register sidebar utan argument så att säga till den funktionen register sidebar. På det sätt så har vi då berättat för WordPress att det här temat som vi har är färdigt för att använda så kallade widgets. Oftast så lägger man till widgets i sidebar, men det finns ingenting som säger att man naturligtvis kan lägga till widgetsar var som helst på sidan. Man kan ha hela temat uppbyggt av widgets om man önskar det. Vi aktiverar en dynamic sidebar, det vill säga en sidebar med stöd för widgets genom att göra som vi har i den gröna delen av PHP-koden där nere. Vi kollar om det finns en funktion som heter dynamic sidebar. Och finns det så kör vi helt enkelt den funktionen. Så kodsnutten vi har där nere, det är den kodsnutten då som ger stödet för att använda sig ut av såna här widgets. På det sättet gör vi en widget-yta, men sa vi inte någonting om att man kan ha flera stycken också? Du kan ha hur många widgets-ytor som du vill, endast sätter begränsningen i hur hög skärmen är så att säga. Du kan ha 41 stycken widget-ytor på hemsidan om du vill. Det enda du behöver göra är att anropa funktionen register sidebar och berätta vad den här ytan heter. I den orange rutan där uppe till exempel så har jag då skapat 4 stycken sidebar widgets eller 4 stycken widgets-ytor på min sida. Det enda jag behöver göra är att säga register sidebar och ge namnet på min widget-yta. Det där görs i functions.php såklart. Om jag till exempel sedan vill lägga till en widget-yta nere i footern så går jag till footer.php och skriver det som vi har där nere i det blåa. Om function exist dynamic sidebar så kör vi dynamic sidebar och ger namnet footer. Footer här nere var ju namnet som vi gav på vår sidebar. Så om det finns en sidebar som heter footer, kör den här. På det sättet så kan vi då lägga till en sidebar precis där vi vill ha den. Och vi kan ha hur många widget-ytor som helst. Tänkte vi skulle ta och titta på vårt tema en liten stund. Vår hemsida ser ut så där just nu. Det var kanske inte så vackert. Vi tar och kör på ett annat tema. Vi tar väl och kör med vår Vesper-tema som ser ut så där. Snyggt. Ja, jag tycker för övrigt det här är riktigt, riktigt snyggt. Du bara kan klicka på tema och få upp en preview på den. Det är vackert. Jag trycker på Activate där uppe för att se hur min sida ser ut nu. Så där ser hemsidan ut. Här vill jag ha lite widgets. Så, om jag går in under Appearance och väljer där widgets så kommer vi till precis det jag snackar om här. Här har vi en lista på alla widgets som finns. Jag har ganska många installerade widgets eller det finns ganska många widgets i standardinstallationen. Om jag till exempel här uppe i min sidebar vill ha en kalender så drag and droppar jag kalendern dit schmack. Om jag vill kan jag ge en titel på den. Min kalender. Sådär.
och trycker på save. Det där är allt man behöver göra för att få en widget-yta. Vi tittar på sidan. Jajamensan, här är min kalender. Riktigt tjusigt. Om jag vill ha till exempel någon annan. Jag går in under widgets och tittar vad som finns i standardutbudet. Ah, jag har ett tag cloud. Jag tar tag cloudet, drag and droppar till sidebaren. Här har vi min sidebar. Jag bara släpper, det är smidigt drag and drop. Jag bara släpper den här och så kan vi säga vad den där. Nu har jag två stycken widgets i min sidebar. Jag har ett tag cloud och en kalender. Om jag inte vill ha kalendern så drar jag den bara hit och aktiverad är den icke. Jag vill ha tillbaka min kalender, jag gillar kalendern. Så vi lägger kalendern där och kallar den för min kalender som vanligt. Och säger vad det där. Så nu har vi då fått en widget-yta som innehåller en kalender. Och här nere har vi min tags-baserade tag cloud. Så enkelt är det att lägga till en widget. Så widgets, det är fruktansvärt smidiga grejer. Om jag vill ha något annat då? Om jag vill ha en widget som inte finns bland, om vi tittar på mina tillgängliga widgets här. Om jag vill ha någonting som inte finns här, om jag känner ett starkt behov av att visa vilka låtar jag har lyssnat på via Last FM till exempel. Ja, tar vi väl och googlar på det. WordPress widget last.fm. Wow, lat.fm, det är nog något helt annat. Vi kan ju söka på det här på många olika sätt. Här till exempel har jag en lista över widgetsar som finns på WordPress. Om vi går till last.fm. Nu har lite alternativ där. Här har vi en widget för last.fm. Den där ser riktigt tjusig ut. Vi laddar ner den zip-filen. last.fm.zip heter den. Trycker på den där. Och vi har en POP-fil här. Den POP-filen ska vi flytta in till vår plugin-katalog. Så jag går till plugin-katalogen och drar min Last.fm POP-fil till widget-katalogen. Så den ligger där. Tjusigt. Jag går tillbaka till min sida och tittar på widgets igen. Tog den vägen. Under plugins. Där har vi Last.fm widget. Så vi säger activate på den där. Perfekt. Nu har vi aktiverat widgeten. Så vi går till appearances och widgets. Och hittar här Last.fm widgeten. Vi tar helt enkelt widgeten. Drag and droppar dit. Och sen så username, D7CORO, så råkar mitt username vara på just den här. Vi kan välja vilken färg vi vill ha på ytan. Vi säger väl en blå, tjusigt. Sådär, nu har vi lagt till en widget från internet och vi kan titta på hur det där ser ut. Sådär. Smidigt, smidigt. På det sättet har vi då lagt till en liten widget som visar senaste låtarna från Last.fm med såna här övergångar så vi kan se titlar och vi kan se allt möjligt. Vi ser när jag lyssnade på låtarna också. Så på det sättet så kan vi då enkelt lägga till nya widgets här på en sida.
Och lite sådär funkar widgets-hanteringen i WordPress. Det är med andra ord fruktansvärt smidigt, fruktansvärt enkelt. Och vilken funktionalitet du än vill ha så är det antagligen någon som redan har tänkt på det förut. Så det är antagligen bara att googla upp det och drag and droppa in det. Såvida det inte är något speciellt ni söker. Då får man koda det själv så att säga. Eller precis som med teman, utgå ifrån någon annans kod och modifiera den. Det var det jag tänkte vi skulle hinna med under den här delen. Tack för mig så länge.